mer för Örebro i den här matchen också. Dels är ju trupperna utbytta sedan 2014, kanske med något undantag, men så är det ju. Samtidigt så är det såklart att du får en 0-1 väldigt tidigt, tredje minuten som Axel säger, och sen dessutom då 30 000 på läktarna som ångar på, så är det klart att det mentala spelet finns där också, och det har varit tufft för... Nu finns det ytor kanske för Djurgården. Kujovic släpper ut på kanten och tar löpningen inåt. Radetinac också med straffen, och Holmberg fyller på den naturligtvis också. Bollen kommer in där och då är det 1-0 för Djurgården. Ja, men såklart, och då bygger man ett anfall och Djurgården slår om en jättefint görande Bergkrot som väntar, hinner få upp blicken, och så kommer den där lilla tempoväxlingen och vet ju precis var han har kollega Kujovic som är skrämmande fri när jag plötsligt stod och berömde ett Örebro som jag tyckte fram till dess haft bra koll på Djurgårdens anfall. En sopren Kujovic i offensiv straffområde. Wright och Bok i samspel. Bra driv i Wright trots att han pausar lite grann. Här kommer ett jätteläge för ÖSK och då är 1-1 på Tele2. Först Vittry och sen då Karlström som visserligen ligger bra tätt där. Inte mycket att göra för hans del, men en tom yta också. Lämnar han efter sig när han är ute på kanten och jagar. Och Sara kan inte bara passa, han kan skjuta också. Edwards. Rejäl press nu. Augustinsson. Nästa boll in i straffområdet. Bergkrot står och viftar efter bollen igen här ute på sin kant. Bra igen där du. Ja, han är oerhört ensam här borta. Bergkrot kan ta med sig bollen. En bra bit in i straffområdet. Nu kommer ju vinkeln, chippar in mot mitten. Och här har vi avslutet som täcks ut. Vill de ha bollen här ute igen? Bergkrot. Augustinsson. Bergkrot med ett skott den här gången. Som Jansson har problem med. Bergkrot. Bollen tillbaka till hörnläggare Augustinsson. Och den där bollen mot bortre stolpen. Framför backlinjen i Örebro då. Som chippar fram. Holmberg bra första touch. Sara inte riktigt iväg bollen. Kommer andra vågen ifrån Djurgården. Ja. Försöker hinna reagera. Jag försöker reagera på bollen som kommer. Ekmeti gör det där starkt. Seger. Letar avslut. Hinner inte ställa fötterna rätt. Kan komma härifrån istället kanske för att gå in i straffområdet. Den där bollen sitter bakom Bajo. Han trär in en bok i den 89:e minuten. Som Bajo inte hinner med på. Och ett fint läge för Djurgården såklart. Precision i frisparken, det är det, mot bortre stolpen. Edarevic. Sulfinta där utanför straffområdet och då går slutsignalen.